Så släpper vi fotbollarna en låta, vi får till svimjing och T2 är ett svimjingsamband här för Finjan Lutjan, förman. Välkommen, Roger Jagstow. Tack för det. Och till lucka. Jo, tack. Då tycker vi efter Jan Hestor som är förman i sex år. Får vi väl det tog här med Nassessen? Alltså, det är ju nassformer så, eller vi är nassformer så det tar ganska en årsök till att man var naturlig kandidater, men det är inte riktigt stått lite och det är ju sövligt vid det, ja. Paul Johansson och det var ärgå svimjärer så jag vill säga för min part i ödlund förrän att det är en sövlig tog för svimjning och kanske först kan utrott så jag vill bli buktrig att melda mig bjöd mig fram och det gör det så och blev allt. Men det kräver en stav för det är ganska att han utrottar grejen i förrän som ombår förrän mest och i allt jag har kappingon till det vi och troliga näckon kappingon i näckon svimjärer och som skiljer så är en avbjörn att det här nu och det är ganska vi tog alltså rysrattliga stövning i förrän att Ankerstene släpper vi til at lottega som Farger og olympiske leikene må vi til lottega som Danmark. Og jeg skiljer at du sender at en troppleitje av borden og til nesten det første du skal i gang til. Kan du greie fra hva det er? Ja, jeg skal røyne. Altså, det har stått lenger til at Farger er limer i europeiske svimmingssamband og i alt kjøy svimmingssamband nå. Men ikke i olympiske, ikke en olympisk kjøy. Och det vill säga vi släpper till europeiska juniormästarstävna, vi släpper till EM som till och med i Berlin i sommar och vi släpper till hemsmästarstävna som är i Doha nu i december månad. Men vi släpper inte till OL i Rio som följer, vi skulle vi som Danmark. Så hände så att starka krafter vill ha en egentligen ett europeiskt OL att bli en succé och det ska vara nu är det så det sätter skrå och allt och det blir nutchkapping. Ja, simpelt en nutchkapping. Så europeiska leiter som skulle vara i Baku, Karita, Azerbaijan eller Heralai, i sommar. Och troligtvis när jag får ytterligare till, och här skulle här det så hukt att det kan ta att det är så mycket när vi har innanför EM eller Europa. Ta. Och det är en av de stora kappen som är skrata till europeiska juniormästarstävnan som vi vanliga släpper vid till. Hon var så lögt, egentligen halva vägna käppten under europeiska leiter så att EU och dem ska vara unioner ett här olympiska tilltaget ja. Och här får vi här vi bara en finger upp och se där nu måste lugga minnas till att vi har vi det i OL show så här har vi samband efterlån i europeiska svimmingssambanden lövetla lottaka i öllum stävnon som europeiska svimmingssambandet skipar fyra och det finns ju extra vartan för som utgångspunkt jag menar vi har elfonden senast för Kestoy för farfarna formören han fick åtta nummer. Jo, så sagt klappat ett vit. Det är ju en europeisk svimmingshow. Men så vaknar folk och finner det att det är en vidrisch en olympisk show. Och det ända så vi tror att på nuvarande tidspunkt så är det så är det stående att vi släpper inte till det här kappen. Det är långt när det är boing vitlös här i ett land. Man vill bjöa vitlös europeiska lejsnär till långt som är olympiska tjower till det. Ja. Man ska släppa vitlös till. Ja. Och kvärt är det så jag tog och som i sambandet nu gör det för att det ska släppa vid. Ja, alltså tillbåg från europeiska svimmingssambanden är att vi kommer in till Danmark. Alltså låttäcka som till OL. Så ja men tycker ju bara jag sålla för vi som under denna rogue. Och kvist ja. Och ja kvist ja. Att det är glöjbredden som vi drar så sent att hvis man säger nu den europeiska juniormästarstävnan nu kan nu så blir det ganska europeiska mästarstävna så blir det ganska det hela och vi mer eller mindre missar och kara rätt som fotlig limer och i europeiska svimmingssamband och i allt kör svimmingssamband. Och vi säger nej. Alltså vi vill inte, vi vill ju låta gå under mesjen. Så stått det länk är att få det riktigt kräver vill ju som att det helt shop. Som att det shop. Kvui är det här, bara för att tacka som om att kvui är det här så tutningar med till tjatik och ni också att hvis det skulle välja, hvis det här var evna röga summerar i följaren som ändå kunde ganska vinna hajersmärs och ljusa kappingsna men under dansk och flätsche, kvui är det här så områdande tjatik och att det skulle bära rätta flätsche. Alltså det är ju platt att säga glöjbrejt, men troblejsen är mitt annat. Hvor ska så avgöra krauthöjer? Vi har ofta haft något snäggar som gör vi till europeiska juniormästarstävna. Skulle det här nu klara danska krauthöjer? Eller skulle åka krauthöjer vara tillsvänt vid det danska? Det är det ju till OL. Till det ena, men det är ju ästen simpelt än det. Alltså är vi en svimmingshow eller är vi inte en svimmingshow? Det är nog ringt att Paul Johansson och Maluta täcka som danskar av OL. Till att låtna. Vi vill ju ha att det ska breja sig
Och tog jag så avgjort att det här kulminerar egentligen via att det är en elfond till europeiska synsamband har haft en elfond till i Gardasjökvun här i oktobermånad. Och Hestoy teker år ja. och helt rena brandtallo. Och han faktiskt mäler limnon till att kajta akvar emot formansfragrangen, eller fragrangen i sig. Beroende om tog att det är för att bråta efterlånen. Och han får faktiskt nog snäcka tjauer, med bland annat flest av de norrländska tjauerna, att stämma emot. Inte nog, men, ja. Men det är ju allvarligt symbolvidrig att det här stövan. Och på någon tidspunkt är akkurat som det politiska spelet tillräckligt som utspalt. Och det som så händer nu är nog det här vi färre i, inte bara nog. Vi tar avgörst att färre i en sån allt som gör rätt för utrott. Tann allt som gör rätt ja. Är röjna om inte vi kunde få rätt ut av ständerskimplen och i lovene. Att vi tar som limer europeiska svimmelsambandet har vi fått rätt att låta i ötlentarmen tilltöken som europeiska svimmelsambandet fyrkipar. Jag känner att jag tror först att jag har något att göra. Hvis Leitner blir jul i nästa år så här är det en tog änd som man kan få att ha mål och på flås. Men jag känner att jag tror först att jag har något att göra och gå ett nytt. Jo tack.